Alla som jag älskar, de tuktar och agar jag. Du är ju helt otrolig. Nu får du lägga av med det här, Harald. Om någon lyssnar till min röst och upplåter dörren, så ska jag gå in till honom. Jag har fått prata med dig om Gud. Och släpp in Jesus i ditt hjärta. Du får fan helt jävla stör. Spring inte här och knacka dörr. Välj din väg, Harald.